Hej, jag heter Ulla Lindqvist och jag är vice ordförande i LO och också ordförande i Socialdemokraternas skolrådslag. Här sitter jag med Ilija Batljan som är socialdemokratisk kommunalråd i Nynäshamn och vi ska prata om sommarjobb. Ilija, varför satsar ni i Nynäshamn på sommarjobb för ungdomar? Vi tycker att sommarjobben är väldigt viktiga och det ger ungdomarna en koppling till arbetsmarknaden samtidigt som ungdomarna kan också tillföra väldigt mycket till både våra företag och vår kommun. Och i Nynäshamn kommer vi att erbjuda sommarjobb till alla ungdomar 15-19 år, det vill säga de som går ut nian och går på gymnasiet. Alla ska få ett erbjudande om ett sommarjobb. Det tycker jag låter väldigt bra. Hur är det då för ungdomarna som kommer ut på sommarjobb? Vilka villkor gäller? Vad får man för lön och hur är arbetsmiljön? Hos oss är otroligt viktigt att vi följer kollektivavtalet så att alla ungdomar kommer att få avtalsenliga löner och goda arbetsförhållanden och bra arbetsmiljö. Samtidigt sätter vi också krav på ungdomarna så att de ska själva ringa upp arbetsgivaren, de ska själva vara med på en anställningsintervju och de ska själva också visa att de gör ett bra jobb. Men det tror jag att de kommer göra på alldeles bra sätt. Så att vi kombinerar att erbjuda avtalsenliga löner och goda villkor med också att visa att ungdomarna kan ta ansvar. Om det händer en olycka eller så, vad gäller då? Finns det några försäkringar för de som jobbar på era sommarjobb? Det finns försäkringar för alla som jobbar med våra sommarjobb och det är också så att vi har också tagit fram upplägget hur avtalet och anställningsbeviset ska se ut så att också de privata företag som vi samarbetar med ska kunna erbjuda samma. Vi har också tagit fram för ungdomarna skatteblankett och annat hjälp på vår hemsida. Så att vi ser också det här som en utbildningsmöjlighet när det gäller inträde på arbetsmarknaden. Hur en del vet jag brukar köra med det här med att man provjobbar och ibland så kräver de till och med att man ska göra det gratis. Är det någonting som ni gör och får man något bevis på att man är anställd? Man kommer att få bevis att man är anställd och det blir ingen provjobb. Däremot måste man slåss för sitt jobb. Det gäller på samma sätt. Ungdomarna är väl medvetna att det gäller på samma sätt som för oss vuxna. Vill man ha ett jobb, då ska man visa att man vill ha det och då ska man också visa att man kan göra jobbet. Men man ska också få betalt enligt avtalet. Det tycker jag låter jättebra, för provjobb, det är rena slaveriet. Det ska man inte acceptera. Om ni har frågor när det gäller sommarjobb så kan ni ringa till facket och ta kontakt med facket. Och då ringer ni fackets hjälptelefon 020 56 00 56. Tack ska ni ha.